Yes. Här ska jag ha det minsta snabbaste du har i ditt lag. Inget allra att jag tror faktiskt det är en stor fördel att vara liten och lite snabb. Du ska vänta, du ska göra också. Du måste göra någonting. Jag vet. Här ska du få en sån här. Du ska skjuta dem här in på ett löpande band som har nyckeln framför sig. Du får krypa in i en liten tunnel och hämta nya såna här. Är du beredd? Fokusera. Kör! Lycka till! Yes, kom igen! Tryck den här bara. Tryck in dem. Bra. Jävlar! Koppla in. Spanter. Kom igen. Sats. Ja, men det är bra. Skitbra. Bra! Jättebra. Bra, ta tre. Håll dem hårt nu bara. Tappa inte dem. Ja, men det är bra. Vilken? Nej, det är inte bra. Bra! Kom igen! Kom igen, Jossa! Kom igen! Tryck nu då! Kom igen, tryck på! Kom igen! Bra! Ska du spela lätt? Kolla, vad snyggt! Kom igen, bra, Jossa! Ta med så många du kan! Ja. Ta det tre nu, får du fan. Kom igen! Bra! Mycket bra! Kom igen! Håll och tiden, det är lugnt. Säg åt, nu hör hon dig. Det är gott om tid, Jossa, nu. Så ta det lugnt bara. Kör på! Ropa inte på det. Kör bara på. Du har gott om tid på dig. Fram med nyckeln nu bara. Kom igen! Se bra ut där, Jossa! Kom igen! Gå in och hämta den nu! Jävlar! Jag ska hjälpa! Kolla! Det är bra! Ja, det är gott att det är. Kom igen! Hon tar hela tiden. Det är bra! Skitbra! Hon tar hennes knän. Hon viker liksom in i den där. Nej, hon vecklar ihop sig så. Nej! Det är han som ska. Men du kastade, hur ser dina knän ut nu? Nej, men de är lugnt. Åh, det är skinnet borta på alla och båda två. Nu har ni två. Kom igen nu, nu drar vi vidare. Nästa. Reducering, 2-2.